Men nej, men att få leka av sig, komma hit, fisa, lära sig grejer, hänga med äldre överhuvudtaget, det är ju bland det viktigaste som finns när man är liten, att få inspiration av andra människor, det är ju det. Så det är därför man vill göra det här, för att det var ingen som gjorde det här för en själv när man var i den åldern. Så då vill man ge tillbaka genom att vara en bättre person för dem och förebild för dem. Jag har inte använt en grej på riktigt. Men jag har ju Kenkagin. Förresten, tack för Kenkagin. Ja. Jo, jag har fått använda den i alla fall. Du kommer spy om det här eller? Hej, hej. Läget. Hörru, ska du äta McDonald's precis innan träningen? Chicken nuggets. Innan träningen. Det är en kvart kvar. Spar mig efter träningen. Ingen respons. Jag har inte ätit lunch. Så du är tillbaka alltså? Jag kör extra hårt med dem. Kan du... Har ni inte spröjt? Toaletten, den stinker. Ja, men vad tror du det ska lukta när någon har varit inne och pjäskat? Jag vet inte. Tror du det ska lukta päron? Ja. Om man har spröj. Tja, Hassan, kom igen. Nej, men. Där. Bra, så det ser bra. Vad är det för färg? Jag vill bara titta på den och se vad det är för färg. Flaskan är grön. Ser du inte, va? Har du pengar? Nej. Har du inga pengar? Nej. Driver du? Jag glömde min plånbok där borta. Har du inga pengar? Du vet inte. Psych. Inte där, vänta. Andra sidan. Jag är 100%. Eller vänta. Här kanske. Eller här. Eller här kanske. Eller här. Vet du inte på riktigt? Man kan lägga på alla. Nej. Här kan man lägga alla här. Oj, här är det. Här är det. Här. Jag är här också. Man kan lägga här, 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 här. Man kan lägga på alla. Ursäkta. Låt det vara något sånt. Mycket kostar den? 300, visst? Jag sa, ingen var här från början. Det var bara jag och Amir och lilla Amir. Ja. Jag pratade lite med Amir. Sen det kom, tjejerna kom och små killarna. Vad fick du lära dig då första gången? Kommer du ihåg det? Första gången när man skulle komma ut i helkart. Ja. Minns du det fortfarande? Ja, det var roligt sen jag pratade, när vi skulle hem så med min pappa, vi åkte med Amir. Mm. Amir fick prata lite med min pappa och så farsan han bara, ja du får börja. Behind the set views. Välkommen. Vad ser man då? Behind the. Är det bra?
Hur mår du? Kom! Amori! Amori, sätt dig! Amori, sätt dig! Sätt dig! Nu är jag på väg till projektförortsseminarium där vi har bjudit in barnen och deras föräldrar så deras föräldrar också vet vad det är som händer där liksom. Och min unge tränade liksom och börjat i någon förening så skulle jag också vilja veta vad det är som försiggår. Vad som händer liksom, vart går min unge en hel dag, kommer hem på kvällen. Så vi har bjudit in dem lite kaffe. De får lära känna tränarna, Charles, Amir, Lava liksom. Och jag, co-tränare, assistant trainer. Så ja, det blir roligt faktiskt. Hoppas det fungerar nu att många ungar kommer. Åh, vad är det? Oj, vad är det? Det är min kamera. Okej, underbara. När folk frågar, varför gör ni det här? Vad är det för konstig idé ni håller på med? Och vad är det med att ungdomar ska lära sig dödssporter som submission wrestling? Från mitt håll eller mitt perspektiv så har vi kommit fram till bara att jag tror både jag, Charles och Amir, vi är uppfostrade på det sättet från våra respektive klubbar, våra moderklubbar. För mig har det alltid varit självklart att man inte bara ser efter sig själv utan man ser också efter andra människor, hjälper andra människor om man kan. Jag har inte alltid varit sån och inte alltid varit, men jag har tack vare min moderklubb fått lära mig det. Jag tror att idrottsvärlden är en sån miljö där sånt här är vanligt förekommande, där man oavsett bakgrund, religion, etnicitet och så vidare, social klass och vidare, så tar man hand om varandra på ett annat sätt som man kanske inte gör i normala fall i samhället. Underhook, huvudet här. De har lagt ihop två grejer. Dels har vi underhooken från den låga 50-50. Sen har vi huvudet på rätt ställe från den här pressdrillen där vi pressar ut varandra. Det här gör att jag kan pressa Amir bakåt. Om Amir å andra sidan har huvudet här, man har huvudkontroll, man trycker in sin arm. Här, nu kan man pressa mig. Sättet att komma ut här, utan en unga. Pumpa med axeln. Flera gånger var nära på djup liksom. Flera gånger bara shit, jag kan inte tävla där. Men sen har klubben hjälpt till flera gånger. De har till och med samlat pengar. För EM ville jag åka, men jag kunde inte åka. Det kostade alldeles för mycket. Då gjorde de precis samma sak som vi gör med projekt förut. En burk på klubben, den stod och sponsrade Amirs EM-resa. Så det var där jag blev faktiskt chockad av. Alltså att folk la pengar för hjälpa mig, det trodde jag inte. Det var inte bara så här 1 krona utan
choklad 500-ringar, 100-ringar, du vet. Då blev man, ja, jag blev faktiskt chockad att folk kunde göra så för en, någon annan. För någon annan ska kunna resa och, ja, prestera. Det gick jättebra. Jag vann mitt första EM-guld. Tycker det var där min karriär liksom gick uppåt. Det är från EM, där fick jag självförtroende. Visste att jag kan ha en karriär i det här. Jag kan bli riktigt bra på det här. För om ingen skulle ha gjort det, då skulle jag, tror inte jag skulle fortsätta tävla lika mycket. Jag skulle inte veta att jag kunde gå mycket längre. Så det var tack vare dem. Dörrvakterna. Grattis. Barnen först. Sadja, ska det bli gott eller? Walla! De ringarna som Hasse och Magana har spritt genom vår klubb och hur de har uppfostrat mig och Allan och alla andra här som är aktiva i familjen Fight Zone. De ringarna på vattnet, de har liksom spridit sig successivt hela tiden. Så att man ser redan nu på de här projektkillarna då, att de släpar med sig kompisar och ja, typ, vad ska man kalla det, skolkamrater och så vidare som också vill träna och de tar hand om dem. De ser till att de inte hänger i centrum, alla åker tillsammans, de lär varandra, de tränar varandra och de pushar varandra. Och en kul grej som också är, tycker jag, är lite rolig, det är att man kan se liksom själva impacten på det man försöker lära dem, kan man se direkt. Det vill säga, om man talar om för dem att de är ett lag så hjälper man varandra. Man vinner som ett lag, man förlorar också som ett lag. Man vinner som ett lag, man förlorar också som ett lag. Det är inte någon enskild individ som tar smällen när man förlorar, utan man hjälper varandra och en kedja är inte starkare än den svagaste länken. I don't care.